Idag så inleds internationella atomenergiorganet IAEAs konferens om hur kärnkraften påverkar klimatförändringarna. Konferensen hålls i Wien och här i Sverige så går ju de politiska åsikterna sedan många, många år isär i den här frågan. Ringhals 2 har börjat fasas ut från det svenska elnätet och det tycker Moderaterna är ett misstag. Det finns bara en sak som är säker med kärnkraft och det är att den inte behövs, säger Miljöpartiet. Vi säger välkomna till Ulf Kristersson som är partiledare för Moderaterna och Isabella Lövin, språkrör och klimat- och miljöminister och vår vice statsminister. Välkomna. Tack. Ulf Kristersson, är det ett misstag att avveckla kärnkraft i Sverige? Yes, det är det. Varför? Därför vi behöver mer elenergi. Ska vi klara av klimatomställningen så är det mer el och mer ren el som behövs. För första gången någonsin ska vi använda mer el, inte mindre. Och då ska den tillverkas på ett rent sätt. Då är vattenkraft och kärnkraft, det är själva baskraften vi har i Sverige. Vi har unika förutsättningar i Sverige att bli världsledande på att bli fossilfria. Och då ska vi använda kärnkraften. Mm. Håller du med om det? Alltså, både klimatfrågan och energiförsörjningsfrågan, de är alldeles för allvarliga för att vi idag ska uppfinna en konflikt kring någonting som egentligen inte finns en konflikt kring. Vi har ju en energiöverenskommelse som har möjliggjort och frisläppt så mycket investerarglädje och 80 miljarder i vindkraft som nu ligger i pipeline. Det kommer att stå för 30% av Sveriges energibehov inom bara ett par år. Och den här osäkerheten som nu Moderaterna kommer med när man börjar prata om att investera i kärnkraft som det inte finns något förbud mot att investera i. Det är bara det att marknadskrafterna är inte intresserade av det. Men marknadskrafterna ser idag att det finns mycket, mycket större, bättre förutsättningar för förnybar energi än för kärnkraft som är dyr, föråldrad och farlig teknik. Dyr och föråldrad? Ja, men jag letar inte efter en konflikt. Kunde vi enas om att kärnkraften behövs i Sverige och är här för att stanna, då har vi ingen konflikt alls. Men konflikten är ju att vi har idag brist. Vi har brist på långsiktig trovärdighet för den svenska elförsörjningen. Det räcker att åka till Skåne och titta på vad som händer vid industrier som nu försöker nyetablera sig. Det saknas kraft. Det grundas också att Barsebäck stängdes tidigt. Nu ska Ringhals 1 och 2 fasas ut och regeringen skriver i sin egen budgetproposition att vi kommer alltså få problem i samband med att Ringhals 2 och Ringhals 1 stängs av för att vi helt enkelt saknar den nödvändiga effektbalansen som man säger på lite tekniskt språk här och nu. På längre sikt tror jag att vi behöver, ska vi klara elektrifieringen, då ska vi alltså öka den svenska elförbrukningen med uppåt 30% de kommande decennierna. Då kan vi alltså inte stänga ner den energikälla som idag ger den mest pålitliga elen. Ja, men det här stämmer ju tyvärr överhuvudtaget inte. Det är helt oseriöst det du står och säger. Vi har aldrig haft så stort elöverskott i Sverige. Vi exporterar mer el än någonsin. Tack vare den stora utbyggnaden som sker på grund av vindkraftsutbyggnaden. Och även om Ringhals 1 och 2 stängs ner, vilket de gör av helt marknadsmässiga skäl, det är inga politiska beslut som ligger bakom det, så kommer vi fortsatt att ha ett enormt stort elöverskott i Sverige enligt både branschen och vår myndighet. Så att det här med att det finns en viss lokal elbrist idag, det handlar ju egentligen bara om att vi behöver bygga ut näten och modernisera elsystemet. Och vi har en baskraft i vattenkraften. Vi behöver inte kärnkraften för att balansera elsystemet. Däremot så måste vi ju nu se att vi står inför en klimatkris. Den är här och nu. Och det Moderaterna gör i sitt förslag till budget, det är att satsa en liten kaffepeng på att forska på kärnkraft. Det är ert fikonlöv för att ni inte har någon klimatpolitik. Samtidigt så satsar ni en ocean av pengar på att sänka bensinskatten och göra det billigare att släppa ut. Ni har ju ingen klimatpolitik och det är därför ni tar upp den här kärnkraftsfrågan. Därför att ni vill skjuta någonting på framtiden som ju inte kommer att lösa problemen här och nu. Det var många saker som kom där, men ministern säger bland annat att du far med osanning. Det gör jag verkligen inte. Läs larmrapporterna som kommer varje vecka nu. På hela områden som idag inte skulle kunna kopplas på nätet om de hade byggts idag. På industrier, Pågen blev uppmärksammad, polykemi i Ystad som alltså inte har kraft så det räcker. Det som händer just nu, det är kombinationen av att vi stänger ner Ringhals 1 och Ringhals 2 snart. Vi har infört en skatt på kraftvärmeproduktionen som gör att man lägger ner kraftvärme. Alltså den lokala kraftproduktionen som betyder att man har el här och nu när elnäten inte räcker till. Men Ulf, Isabella, vänta nu ett ögonblick. Ja. Okay. Det här sker samtidigt som vi alla är överens om att det krävs en våldsam ökning
av elkonsumtionen för att elektrifiera industrier och transporter. Och då menar jag att om vi då har två stycken unika kraftkällor som ger helt fossilfri el, vattenkraften och kärnkraften, då är det ansvarslöst att nu påbörja en avveckling av den svenska kärnkraften. Men Ulf, du har ju helt missat. Det sker en explosion utav utbyggnaden av vindkraften och solkraften. Nu börjar IKEA sälja solpaneler på sina varuhus i Sverige. Och vi har en potential på 10% av solkraft i Sverige. 30% kommer vindkraften att stå för inom bara några år. Och om vi tittar på vårt grannland Finland, där man har investerat i kärnkraft. Där har kärnkraftsreaktorerna blivit enormt försenade. De skulle ha varit klara 2009. Fortfarande finns det inga planer på att det kommer att vara klart 2020. Och kostnaderna har verkligen skenat. Det är mycket billigare och det är ju det som kraftbolagen själva säger. Din egen partikollega Mikael Odenberg, vd för Svenska Kraftnät, han kallar ju faktiskt er politik för populistisk. Det finns ju faktiskt ingen grund för att man ska investera i ny kärnkraft. Ni har ingen klimatpolitik. Det är ju det som är själva frågan här. Och effektbristen som finns lokalt, den kommer vi att lösa genom att tala med landshövdingarna och länsstyrelserna, och det finns redan en sån process. Miljöpartiet tycker alltid att de som inte delar just Miljöpartiets uppfattning om klimatpolitik saknar klimatpolitik. Det tycker jag faktiskt med förlov sagt är nonsens. Jag tycker att en riktig klimatpolitik, det är den som på trovärdigt sätt ställer om Sverige från fossil till ren el, och då är kärnkraften viktig. Får bara lägga till en sak. Jag är för vindkraft. Det är jättebra att vi ökar vindkraften. Problemet är bara att det blåser alltså inte alltid. Det blåser rätt ofta inte alls. Och när det inte blåser i Sverige så blåser det kanske inte heller i våra grannländer. Om vi ska klara av svensk exportindustri som är energikrävande i ett land som rätt ofta är rätt kallt, då måste man ha stabila och pålitliga energikällor som finns där oavsett om solen lyser eller om vinden blåser. Och då räcker inte vindkraften. Och vi har stabil energiförsörjning genom vattenkraften. Vad det handlar om är att vi måste ha moderna elnät som kan se till så att vi har en kraftöverföring till exakt där vi behöver energin. Och det är en modernisering av Sverige, utav en klimatanpassning av Sverige som vi är precis mitt inne i just nu. Och som sagt var, Sverige har aldrig haft så stora elöverskott som första halvåret i år. Vi har rekordexport av el, och Energimyndigheten säger att det ligger precis samma prognoser framåt. Efter Ringhals 1 och 2s nedläggning så kommer vi fortsatt att ha ett elöverskott i Sverige. Och därför larmar industri efter industri att de inte har el så det räcker. Men är det bara skrämskott eller? Nej, men Ulf, det finns lokala effektproblem. Det är som en ketchupflaska. Vi har jättemycket el i flaskan. Sen är det lite problem att få ut det exakt där det ska vara. Och det handlar om att bygga ut elnät. Du kan bygga hur många kärnkraftverk du vill om du inte har de där elnäten till exakt den punkt där man behöver elen. Då kommer det vara exakt samma problem i alla fall. Men din lösning kommer inte att lösa klimatkrisen. Jag tror att Isabella underskattar konsekvenserna av att vi idag inte kan fullfölja industriella investeringar, att vi inte skulle kunna bygga ett nytt bostadsområde som norra Djurgårdsstaden därför att det inte finns tillräcklig el. Och det hänger ihop med ledningarna och med att den lokala produktionen i södra Sverige för kärnkraft och i norra Sverige med vattenkraften inte kommer fram till rätt ställe. Tack så mycket, Ulf Kristersson och Isabella Lövin. Det här var en debatt som var lite elektricitet kring det. Stort tack till er båda två. Tack.